Ja, nu sista vändningen i stegen. Vad säger du, det klara? Ja, vi är klara till det mot Andorra ikväll. Och det var spännande. Jag glömmer något. Vad kan du säga om det livet i Andorra? Det har en gång lägga. En som är markant bättre än hinner. Han skjuter banan handen och han spelar nästan utan plats och så säger från striken och mamma han vill säga att spela utan plats annars. Han är god och hinner där standardläggare. Där kunde fällas in veck ur spelen och han tar snä skjuter mål. Du måste ha det vet jag är spelar nu. Ja, helt visst. Han kan köra en mål hvis vi inte är klara och väl två om man alla tränar. Jag tror att du ska komma fram. Det var länge turer. Ja, nu är först i 14 timmar så nu kommer vi hem kommer jag klockan 4 på morgonen. Det var harst men jag alltid nu klarar jag allt. Du vet att prova för dig och kunde köra vi från början nu. Ja, det var stött för skrivlär runt. Så det fick jag köra flott eller så det var något lust. Hur ser det över det verkar helt super. Det är svårt lunch men jag tror så det går omsöver och ja, så glädjer mig på att det kväll. Då så är man spänd till första björnchen chat här kväll. Ja, det var spännande. Så banan vinner ända nummer 1 av bulten och så ja, så möjligt kommer vi vinna kappmatcherna. Så det är super. Nu tror jag lagar kommer att säga att jag hoppas att det kan ta teknik där. Det är stor tutning där fruster och kommer vi ändå geiste som vi såg i första dissen Jockon. Och jag räknar med att negociera om dissen kväll och det är nästan tror jag trumfar vi har spelat det tror jag lägger bästa sin plats och det har Andorra inte Jockon. Hur stor tutning är det att vinna dissen kväll? Det är stor tutning så vi får en lastare motståndare i semifinalen så att vi kan komma lastare till finalen hvis vi vinner. Tack för att du gav ett nu dissen. Tack för det.